Ah, nossa, louco.
Seriöst?
não fuma bolo, não é que? Come in, Gabo. Grazie.
Undrar vad som hände. Jag har fått en kommentar i ordet som jag har tagit i stundfansen.
Upp nu killar!
Der Rücken! Oh, oh, oh! Den Okej, bra. Tänk min low driven med week. Ja, vad har ni att säga åt den här vinsten? Fille! Vad har du att säga åt den här vinsten? Det är så jävla sjukt! Du då, Frank? Riktigt kul! Ja, du då, Romeo? Vad du säger om den här vinsten? Okej, vad bra! Filip! Vad predikter du innan matchen? Alltså,